Det är nog speciellt med doften av en sån här riktig fiskebutik. Jag är just nu i Skövde, i fantastiska Goldfish. Jag skulle säga en riktig gammaldags, härlig, underbar sportfiskebutik. De har allt, fantastisk service, härlig personal. Idag ska jag ut och köra McRubber Challenge med härliga Patrik på magiska storvattnet i Sverige. Det ska bli så jävla coolt! Det här, det är en McRubber. En av många kreationer som kläckt sig med skalle för en herrans massa år sedan. Den har tagit många timmar att få till perfektion. Och för många så har den givit fantastiska minnen. Nu är det dags att se om Sveriges sportfiskebutiker kan fiska den bättre än mig. Välkomna! Det här är The McRubber Challenge. Hej, välkommen till GoFish. En sportfiskebutik i Skövde. Komplett utbud för det mesta inom fisket. Vi har väldigt mycket fokus på gädda, men är givetvis kompletta till det mesta fisket du ska ha. Oavsett du ska till Norge, fiska i havet, fiska abborre, fiska vitfisk och brax. Eller vad du än tänker att du är ute efter, så har vi det mesta här i alla fall. Sen är vi 2 anställda här som framförallt lägger fokus på gädda, och det blir väl också lite syftet i butiken kanske. Nu finns vi också på nätet med gofish.se och givetvis där har vi det mesta. Idag ska vi ut och köra McRubber Challenge och alltså visa Claes hur man fiskar gädda. Vi har nog allt några tips eller några tricks som ska fixa till det här alltså. Vet ni vad? Nu är vi äntligen framme vid vattnet. Patrik står och håller på och rampar här, men jag har en liten överraskning till honom så vi ska se vad han tycker om. Patrik! Ja! Jag har lite grejer här till dig. Stiligt! Ja, men ett spö. Tackar, tackar! Och så en liten påse här. Jävlar. Lite grejer i. Då tar vi de här sköna specialfärgerna. Snyggt! Vad tror du? Tror du att de här kommer funka här på ditt magiska hemmavatten? Det ska gå. Det ska gå? Det kommer funka. Ja, men då så. Bra. Först och främst måste vi göra upp reglerna, Patrik. Ja, jajamän. Hur vill du får bestämma. Vad är reglerna? Vi kan antingen köra mängd eller längd. Eller vikt. Ja, jag tror ju att, jag gillar ju alltid det här. Det ska ju alltid vara störst och längst och bäst alltså. Okej, vi jag kör tror ju längd. längst är ju bäst. Sen så kan man ju ha en deltävling i antal också. Om man nu tar vill vi då. de 3 längsta då och lägger upp, eller hur kör det tycker jag väl låter trevligt. Ja. Det är väl funkar va? 3 längsta? Ja. Yes. 1. Ja. Och nu är vi hemma hos dig här. Hur ska vi fiska idag? Idag ska vi fiska, till att börja med tänkte jag lite grunt, men nu kommer vi ut lite senare. Så jag funderar på om vi ska åka till några stenar lite längre ut och kasta ändå. Nice. Det är ju väldigt fin sjö. Det här gillar jag. Du gillar ju vågor och jag gillar ju sol. Och jag tycker man fiskar bra när det är ganska lugnt också. Men som sagt, lite skumpa här gör väl ingenting. Framförallt om vattnet har klarnat upp lite här nu också då. Precis. Och vad tror du om färgmässigt? Ska vi fiska sakta, fort? Vad tror du på idag? Jag gillar alltid att fiska sakta. Jag tror att man får störst fisk när man fiskar sakta. Ja. Sen så är det säkert många dagar det är bättre att fiska fort och du får säkert fler antal. Ja. Och det kan väl vara bra att prova båda två, men jag vevar gärna sakta och tror att den största fisken kommer på den. Ja. Vi ska också fiska lite grunt inne på några stenpartier som ligger utanför lekvikarna egentligen då, eller första grynnorna utanför lekvikar. Ja. Och där tror jag att man kan veva på lite. Där är det kanske mer antalsfisk, men jag vet också att det står lite bättre fisk där av och till. Ja, det låter kul. Så att det tror jag nog ska kunna funka också. Och då är det bara, är det grunt så handlar det ju mer om reflex då, att du träffar bara rätt. Liksom. Ja, reaction strike. Ja, men lite så tror jag. Yes! Let's do this! Ja, jajamän. Kul! Game on! Yes! Du kanske behöver köra tunnare? Nej, fan, jag gick upp från 0,91 för de gick av för ofta. Ja. Ja, det där är intressant. Det är samma när jag fiskar Holland med Bertus Rosmeier. Han kör max 0,80. Han har inte ens hov i båten. Ja, det har inte jag heller kan hälsa alltså. De har kommit så långt in. Nu är man 2 så går det bra att hova. Ja. Och när det är tävling så får man ju hova givetvis. Ja. Men annars är de kommit så långt in så kan man nästan lika gärna bara handta dem.
handta dem, ja. Då var de klara ändå, typ sen att stå och försöka talla lite själv liksom sådär. Precis. Bara risk det blir dåligt ändå. Här ser det otroligt fint ut. Ja, men det kan vara lite bra här ibland faktiskt. Han är helt galen. 0,74 som tafs. Ja, det är spännande. Jag skulle inte våga det. Men vi har en Daredevil här. Patrik är helt sonika en Daredevil. Det här ska bli spännande. När man fiskar i de här områdena så här års. Hur kan man förvänta sig att fisket ser ut? Liksom? Är det mängd eller är det bara storlek vi är ute efter? Eller vad? Generellt sett när jag fiskar själv i alla fall så är det ofta storlek eller jag gärna vill ha i alla fall. Sen så att jag upplever inte att det här är en mängdfiskebåt direkt. Det är sällan man får jättemycket fisk som man hör att många andra får. 30, 40, 50 fisk om dagen liksom. Jag tycker att får man 10 fisk en dag så är det jävligt bra. Ja. Och, då är det kvalitet istället. Ja, sen är det svårt att styra också för den delen. Man kan välja sina ställen hit och dit. Men det vi ska fiska här kan man kanske tro att det kanske nappar lite fler små också för den delen om man kan lägga. Ja, det känns ju lite mera lekigt här. Liksom, Ja, att det blir tungor, åsar. Det är mycket fisk som ska förbi och många som ska vara här i krokarna. Ja. Så att det bör ju vara mycket fisk kan man tycka. Ja. Men även både små som stora. Oh ja, det är jag övertygad om. Hur upplever du överlag att fisken är här? För jag upplever när man fiskar på Vänern så ofta är det liksom running and gunning. Det vill säga att man liksom fiskar av en grynna så behöver du inte ligga och nöta på den utan du driver av den. Är fisken där så hugger den om den vill. Liksom. Så är det ju och så har vi nu upplevt att det vart. Men vi har ju upplevt lite högre fisketryck här och tycker det har ändrat sig de sista åren också för den delen. Ja. Att förut var det, kom du till rätt ställe och kastade så nappar det. Ja. Och det nappar lite på allt möjligt, du får på alla drag du kastar med liksom. Ja. Ibland är det inte draget som spelar så stor roll utan de tar om du bara träffar rätt. Men oftast är det väl, man åker och kastar och fiskar vidare och sånt där. Personligen så fiskar jag mycket själv och då blir det ofta så att man väljer sina ställen. Och fiska mycket längre för att prova olika djup, olika beten och så blir det att du är kvar, ja precis. Och då blir du kvar längre på varje ställe. Det här var nära, det var lite spännande där lite sekunder. Ja, fan. Det är så skönt att komma till er butik för det är liksom det är som en riktig fiskebutik som när jag var liten och växte upp. Idag kan man ju nästan kalla det för liksom gammaldags fiskebutik. Doften finns där, allt det där. Det var jävla skönt. Det är lite så här som åka i memory lane liksom. Ska lukta gummi och ja. Lite lågt i tak, fullt med prylar och lite trajt och gå runt. Love it, underbart. Nu har en person som börjar ge upp på fisket liksom. Ja. Den får aldrig att funka och så vidare och så vidare. Vad är dina liksom rekommendationer? Eller vad skulle du säga till den personen? Jag vet inte, det är svårt alltså. Det handlar ju, fiske är ju inte bara lätt. Det är ju jävligt trevligt att komma ut och ha det gött och soligt väder och vara glad och trevligt sällskap och allt vad det kan vara. Ja. Men samtidigt det betyder inte att det nappar bara för det. Nej. Och det är ju ett slit liksom. Och man behöver ju faktiskt lägga lite energi och tid på det. Betena kanske inte alltid är det som man ska pusha på för att ska nappa. Utan... Många gånger ska man göra det enklare liksom. Gå tillbaka till det som har funkat. Det finns asmycket coola bra grejer och dyra prylar och allt vad det är. Men ibland är det inte det handlar om utan att man faktiskt kommer ut och fiskar. Åk till ett vatten där andra folk får fisk. Ge det lite tid för all del men framförallt kom ut och fiska. Man kan inte bara förvänta sig att få massa fisk av att komma ut en timme hit och dit heller. Utan det är ju oftast lite gediget arbete bakom fiskar som kommer upp hela tiden. Höra sig för och se lite. Eventuellt komma in i butiken när man har nära oss och prata lite och försöka få lite tips. Och åk till sådana sjöar där det kanske nappar lite mer då. Precis. Än sådana sjöar där det inte gör det helt enkelt. Du får kriga lite mer. Hur är det med praktikanter och sånt då? Har ni några praktikanter från typ Forshaga och sånt? Ja men det får vi. Det brukar vara nästan någon varje år som går ut skolan och vill jobba lite och sånt där och komma ut. Och de gör ju sina praktiker på sommaren. Så att det är perfekt ja. Det är vi väldigt tacksamma för också. De är oftast väldigt duktiga, väldigt intresserade. Ja. Tycker att det är görskoj att komma in och vill lära sig liksom. Ja det förstår jag. Forshaga är väl något som blir mer och mer poppis också kan jag tänka mig. Och ungdomarna blir bara bättre och bättre eller oavsett om man går KI då eller
man går gymnasiet där liksom, så känns det som att nivån höjs där också. Att folk är nördigare från början kanske redan. Även om det nu inte är ett krav. Man ska väl lära sig på skolan liksom. Visst är det så. Men att de träffar varandra och de fiskar mer och de boostar varandra lite också i sitt fiske. Det känns fan glödhett alltså. Här, det kommer när som helst kliver på en 78 kilos. Alltså inte gädda då, utan en gammal trasig cykel eller något. Men vi kommer få minst 8 stycken 4 meters. Eller vad säger du, Patrik? Minst ja. Minst. Troligtvis blir det så. I fablernas värld! Där var det en sten igen alltså. Jävlar, det här har ju... Helvete vad de stack upp. Spännande alltså. Ja. Men vad är det man säger? Ju mer sten desto mer man investerar då liksom. Investenar. In vid stenar. Ja, det är det man fastnar i med spinnfisket, att det är ju för jävla roligt när det bara hugger. Ja, ja. Det behöver inte vara så stora fiskar heller alla gånger utan... Nej. De små hugger som stora. Precis. Dödsmörda hugg. Tror den att det är stor så hugger den som en stor. Exakt. Ja, jag kan inte smälta att du kör 0,74 alltså. Jag har nog aldrig dragit av dem om jag ska vara helt ärlig. Jag vet att jag har dragit av knuten mellan flätlina fluorokarbon, men det är ju faktiskt inte fluorokarbonens fel. Nej. Läskigt alltså. Nej, det är ju lätt som helst, det är bara att kasta med. Modig som fan den här Patrik alltså. Galet. 0,74, förstår ni? Det är som man mäter mört med. Vad är det jag kastade innan? Uff. Hur fan kunde jag missa den där alltså? Ja, han tog min paddel. Han bet över hela paddeln här. Kolla, en dum gädda. Det där var en låg 7 kilos. Där så. Det är så. Snyggt. Ja, fin. Ja, en fin fisk. Det var ett riktigt fjöshugg kan jag säga. Så ja. 1-0 ska du säga. Go fish! Yeah! Upp. 86 menar jag. 86. 86 glada. Han checkade upp sig lite också. Fin fisk. Jävlar vad kör man hård med. En bra fisk. Vi säger tack för dig. Och the pike. Mycket bra. Mycket bra. Tack. Bra hovat. Ja, det blev en klassiker helt enkelt. Old school perch. Med en 10 grams debatten. Det gjorde jobbet. Game on! Här var en liten rackare där. Snacka om att den nailar den där. Jag kan säga att den åt den här. Har vi någon minimått eller? 80-90. Okej, okej. Patrik? Får jag 78 eller? Vad är det? 78 Nej, godkänt. 68. Ja, fan. 68. Jag bjuder gärna på en decimeter för fisk. Otroligt fina gäddor. Jäklar vad hårda de är. De point. Behöver vi kickig fisk nu? Precis. Och grinda lite bara. Var det en bara för det? Yes. Ja, lite bättre. Jag sög i ordentligt. Alltså det här med gäddfiske va? Ja, vad ska man säga? Vi får väl kasta här lite till då bara för det eller? Det känns ju som de bor här. Ja. Vi ser vad den här lilla rackaren blir då. Ja, det ser bra ut. 83. 83. 3. Jävlar vad trim den var. Jag har precis käkat.
Mycket bra, mycket bra. Mycket bra gubben. Vet ni vad? Vi har precis bestämt här att det blir några kast till. Och sen dricker vi kaffe och myser iväg till nästa hak. Det har Patrik sagt. Det blir hett. Kaffet blir hett. Vill du ha en sån här knapp ställe. gubben? Det kanske är det som är grejen. Ja, en sån här knapp här faktiskt. Ja, du menar ju fram? Ja. Ja, nej, jag vägrar. Okej, du är sån. Ja, det kommer jag aldrig gå med på. Är det så? Ja. Ja, jag kan känna igen mig i det där. Jag är ju punkare va? Nu gör man alltid tvärtom. Precis. Vad smidiga de är när man väl kommer på hur de fungerar. Ja, till vissa beten är de helt fantastiska. Starka, håller bra. Du behöver inte ta det vantar när du ska byta betesslås och skiter. Ja, men de är bra. Det är tafsen som är för tjock. Ja, men jag vill inte säga någonting, men det är klart att det är så. Men byt då gubben! Tror du inte på det ska du byta? Det ska ju gå. Men tänk om jag byter och så får jag fisk och så går tafsen av. Bra, det flyttar in en liten jävel i dig där nu. Patrik, jag har ju fiskat en del på den här pölen. Yes. Och man har ju gjort några blankpass. Så blir det ju. Vad skulle du, jag menar, som jag exempelvis, jag åker hit för jag älskar den här typen av fiske. Jag älskar lite djupare fiske, fiska struktur, undervattensåsar och sånt. Och så vet man ju det att det finns, i varje vevtag finns det chans på att du kliver på en riktigt fin firre. Jajamän. Det är den lågan som håller med liv. En vid liv liksom när man fiskar här. Hur skulle du räkna liksom med, hur många blankpass har du gjort här liksom? I snitt per meters fisk? Oftast faktiskt får man ju någon fisk då och då, men det går ju en hel del blankpass och helt klart alltså. Och, notera och. Som sagt, som vi sa tidigare där egentligen liksom. Får inte svinmycket fisk i den här sjön tycker jag inte heller alla gånger, utan det händer ju jag ofta att man blankar. Jag brukar tycka när man är här får man så här 5-6 fisk. Jajamän, jo men så 10 en bra dag liksom och så brukar det bli några fiskar. Så får vi ett par till här så är det en normal dag liksom. Ja. Men nej, du har ju det blir ju på en stor liksom. Ja precis. Sen när du väl får fisk då är ju oftast någon upp mot metern också för den delen. Liksom. Så att snittet är ju ändå högt och mycket ligger ju mellan 80 upp till 100 tycker jag. Ja. Och de fiskarna man får när du fiskar lite så här, lite djupare och lite struktur som du säger. Och där du har lite vatten under båten trots allt. Men hur många pass, det vet jag fan. Oj jävlar du. Jag lägger den där borta. Ja, det blev du av med den äntligen. Äntligen. Det var nu medvetet. ska jag riktigt tafs. Han tyckte jag körde med så här ork-size på min tafs. Orcherna, de har ju så här tjocka pilar och så kommer alverna med så här supertunna. Jag tror att det är så skillnaden. Det är ett slag här i båten mellan orcherna och alverna just nu. Jag är en orch, Patrik är en alv. Det här är ju faktiskt en gammal tafs du hittar i fram ser jag, för den är ju 0,60 så det är inte 0,74. Men tjocka tafsar är ju kass alltså. 0,74 räcker gott och väl. Och tappar man dem så gör man ju fel. Det är inte svårare än så. Då gör man fel. I love it. Ja, vi får se. En gigant! Nej då. Den var ju samma kaliber som du hade innan. Det är en fish. En fish i alla fall. Juhu! Jag känner han. Gör det verkligen det? Så gör man på plats i båten. Oh ja! På meter bör den vara eller? 12. 74. Ja, kan jag få en fin då. 74. Taget. Vilken gigant! Ja, men the monkeys off your back, homie. Precis. Tafsen. Ja, jag bytte ju tafs faktiskt. Jag hade många följare som jag såg långt bort. 20 meters följare som skyggade för tafsen.
Då valde jag att gå ner lite tunnare. He's full of shit! Då såg jag dem att de närmade sig mer. Du vet Patrik, där jag kommer ifrån Norrtälje egentligen. Men jag har ju bott större delen av mitt liv i Stockholm. Ja. Vi har ju ganska mycket slang liksom. Ja. Sådär ord som inte används på så många ställen, förutom där då. Precis. Har ni några specifika liksom härliga liksom så här go-to-ord Precis på. från Skövde? Härta kommer ju härifrån. Hälften då, eller vad ska jag säga? Oj. Hälften mos, hälften pommes frites. Till hamburgaren eller något sånt här. Okej! Det är mycket Tidaholm är ju här i kretsarna liksom. Härta! Ja. Hälta är det väl original då liksom. Så det kan du ju beställa om ni ska käka hamburgare här efter sen. Och det är fullt normalt. De tittar inte på en som man Nej, kommer från Mars utan om det man är gör ju- det. Nej, absolut inte. Det är ju fullt normalt. mer kutym att man väljer det liksom. Då måste vi avsluta med att gå och köpa härta. Finns det någon korvmoj här i krokarna? Hälta. Får man en halv hamburgare och en halv korv då? Nej, det gäller bara pommes frites och mos. Okej. Inte köttprodukter. Nej, okej. Har butiken funnits lika länge som den där fyren där? Butiken startade ju den fyren. Det var den, Ja, jag misstänkte ja, det. jajamän. Då måste ju den här fyren, likväl som ni, måste ju ha sett en markant ändring av predatorfisket här på Vänern. Ja då, nej men den har ju Men du, säkert stått här längre. Vad var go-to-betet här, vi säger för 12 år sedan då? Då var ju faktiskt jag här själv. Men då körde jag ju med sig utter och antagligen atom, silvrig atom liksom. Det funkar ju. Men jag tror inte någon fiskar i tjänsten för 12 år sedan liksom. Känns inte som spinnfisket var så jävla stort att folk åkte runt med det så mycket heller. Eller så känner man inte till det riktigt på samma sätt. Men de fiskade inte här utan de var där inne och kastade i vass och så som man ska fiska där liksom. Ja. Det är ju klart att folk har fiskat grynnor jättelänge och gjort det så. Men det har väl vuxit fram mer och mer det sista i alla fall. Eller så bara vetskapen att jag vet att de gör det också kanske då. Ja. För 12 år sedan fanns det väl massa coola beten men det är inte i närheten av hur mycket coola beten det finns nu liksom. Nej. Men atom Atom, salt, funkar swingers, ju liksom, precis. krypto. Precis, Bomber såna här 16A. klassiska liksom. 12 år sedan är ju Buster Jerk med nu. Det är ju, kom den Ja, det 08 fanns eller fan för 06 12 år liksom. sedan. Jajamän. Helvete, shit vad gammal jag är. Ja. Uff, klart Buster fanns 12 år sedan, det var ju för fan. Känns ju som det var igår när man tänker på Precis. årtalet. Hur tror du om, behöver man förvalta Vänern någonting för att få ett hållbart gäddfiske liksom? Eller klarar den av det som det är nu? Är det någonting man kan göra för att liksom... Allt man gör kommer ju säkert vara bättre. Det kommer ju säkert hålla ändå och det kommer ju finnas gäddor i Vänern. Det är ju inget snack om saken liksom. De kommer man inte trolla bort hur som helst. Nej. Även om det fiskas jättemycket. Ja. Men det är klart det kan ju vara bättre och det kan ju vara mer välmående gäddor om man får olika fredningsområden. Att de under vissa perioder kanske får vara lite i fred eller att det fiskas lite mindre. Eller, Yes. ja, både med nät och med spö och liknande. Men Mm. det tror jag absolut att områden där som är fredat kan säkert gynna hela sjön och hela beståndet av många olika sorters fiskar egentligen då. Det kan man väl välkomna som sportfiskare också att under vissa perioder så fredas vissa områden. Eller till och med helt och hållet då. Ja. Men det gynnar väl alla i det långa loppet liksom. Ja, Även fast de är fredade från oss så är det ju, vi har ju andra predatorer som är på det dem. hade vi. Den den. Ja. Tog i fallet bara sådär. Det är den där tafsen. Du vet, han vågade sig fram nu när tafsen. När han inte såg tafsen längre. Då bara yes! Det blir Jag lite tänker mig att det vibrationer. låter lite... Så här tror jag nog det låter i vattnet med den där tjocka tafsen. Och med den där tunna så låter det så här. Och det är typiskt bra gäddljud liksom. Ja, visst. Men följer de fredningarna eller? Tvärtom, då är det ju fritt fram. Jag tror nästan att det, någonstans i vissa ställen skulle det nog gynnas mer av massa liksom, Båttrafik då kan vi säga. båttrafik i de här fredade områdena för att skrämma bort skarv och... Nej men det... Åh jävlar vilken stor gädda! Fy fan vad stor den där var! Det här vi snackar 110 plus. Alltså, det var han som var nosade på min dag klart. Det här var inte liten alltså. Lägger lite ankare får du en chans till.
Det är det som är intressant när man tänker igenom det här med invävningshastigheter och när man spinnfiskar helt enkelt. Överlag är det ofta så att trollarna får i snitt kanske lite större gäddor. Jag inbillar mig ofta att det handlar om att de har längre tid på sig, att fisken har längre tid på sig att bestämma sig för att ta betet. Som nu då exempelvis, den där fisken den kom ju lojt in. Hade vi kanske haft 100 meter, då hade ett litet knyck eller någonting i betet kunnat avgjort huruvida liksom gäddan klippte. Men nu, den visade bara intresse, men den var liksom inte riktigt aktiv eller på. Och det är det som kan vara fördelen just när du trollar exempelvis. Den följer och sen är jag plötsligt så bara... Eller vad säger du, Patrik? Helt rätt. Jag får väldigt ofta mail och PM av folk som frågar var ska jag fiska någonstans? Har du någon bra spots? Det är tävling i helven. Jag ska bara fråga bla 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 hela tiden. Jättemycket sånt. Ja. Det är superhärligt och superkul. Men jag menar, jag kan inte ge bort mina platser liksom. Jag har gjort det en del men det går ju inte liksom. Det är ju samma här alltså. Vi får ju jättemycket och samtidigt vill man ju, vi är ju till för att hjälpa. Såklart. Och få folk att tycka det är kul att fiska och få folk att få fisk. Men man får väl givetvis ge bort, säkert som du gör också. Jo, man ger bort säkra kort, man ger bort det som redan finns, som alla redan vet. Ja. Och så håller man vissa godsaker för sig själv. Definitivt. Sen så ju mer man håller på och ju mer man känner folk, desto mer öppnar man sig lite mer också. Och oftast blir det väl lite lättare ju mer börjar man fiska tillsammans i samma båt. Då är det också lite lättare att öppna sig lite mer och sånt där. Men det ger sig lite över tid. Har det hänt någon gång att du känner liksom att du har blivit bränd utav någon? Så har du utmanat den på spöduell liksom en sen kväll? Spörapp? Ja. Nej, men man vill ju vara snäll och man vill ge bort saker och man vill ju folk väl liksom att det ska lyckas på något sätt. Precis. Men samtidigt så, det har man ju också gjort genom tiden att man berättat lite och gett lite och har många kompisar och vänner och så... Man har varit för snäll. Så finns det inga fiskeplatser kvar när du väl kommer för att det är fler som har varit och fångat de där fiskarna liksom. Så det blir ju fort ett överfiske på en liten plats. Men nej, känslig fråga alltså. Man vill ju väl. Men den är svår. Berättar om den största viken i hela Vänern då vet jag att där leker det gäddor och där finns det både små och stora gäddor. Ja. Det är svår, det är en svår balans. Ja. Sitter den? Snyggt. En liten sniper igen alltså. Wohoho! Bye bye. Åh, ett skönt hugg i alla fall. Ja, det är bra. Rakt över huvudet. Verkar ändå liksom som den här vintern, milda vintern, inte var gynnsam för fisket alltså. Den var säkert gynnsam för fisken. Högt vatten, varmt liksom vinter sådär, men det har ju varit, här har det varit extremt segt för att det varit så jävla grumligt i vattnet hela våren. Ja. Folk har haft jättesvårt att fiska bra alltså. Och det gynnar väl klart då. Folk fiskar inte grund för att det är så grumligt och äckligt. Fiskarna får vara i fred. Ja. Kanske går lite hand i hand med det med fredningsområden och sånt. Så att i det avseendet kanske har varit en jättebra lek. Men fisket har ju varit lite annorlunda helt klart som sagt. Ja. Det är som alltid när man tror man kan något och blir ändras det lite grann hela tiden då. Så. Där så. Där så. Han är kvar. Ser bra ut det där. Han tog mitt i droppet där alltså. Ja, så ja. En elmotorfisk. Där hoppade han av du. Nej. Fan och. Jävla skit. Skit och. Ja, men de står här. De var i närheten i alla fall. Han hade ju behövt egentligen ja. Jävla skit också. Han tog när jag höll på att pilla skulle stänga av och tafsa lite. Klassiskt. Ska jag släppa först då? Det börjar dra ihop så här. Vi kör 3 kast till. 3 kast till. Vad säger du Patrik? Yes.
Jag släpper efter lite så får du lite nytt vatten. Do it. 3 kast till. På 3 kast kan mycket hända. Nu tar vi dem. Ja, det blev inte så mycket bättre än så. Fantastiskt kul. Fantastisk dag. Mycket sol, mycket bleke. En del kontakter. Jag får erkänna mig besegrad. Grattis. Tackar. Bra jobbat. Ja. Tack ska du ha. Tackar. Om ni vill fiska här på den här delen av Vänern. Gå in på GoFish i Skövde. Gå fram till Patrik som står här och så säger ni: hej, hur ska jag göra för att fånga mitt livs gädda? Och han kommer berätta allt som ni behöver veta för det. Hänvisar jag till dig då i och med att jag... Vänern. Sveriges största sjö och ack så vacker. Men ack så svår. När hon inte vill till. Vi fick en del fisk, fina vackra fiskar. Kanske inte riktigt de storlekarna vi var ute efter. Men jag och Patrik har haft en fantastiskt härlig dag. Jag har lärt mig massa nya roliga coola grejer och det var väldigt kul att se Patriks spots. Stort tack Patrik för en underbart kul dag. Tack! Missa inte nästa veckas avsnitt av The McRubber Challenge. Då kommer vi att göra allt det här kuliga. Jävlar vilken jävla. Det där är en fin fisk. Plussa den här är tung. Ah! Såja! Det avslutade, dödade du hela diskussionen. Jag kan så babbla bäst han vill när jag var gubbe. Men vi ligger helt jävla fel.